Hej och välkomna till Från SRC, julkalendern, lucka, bonuslucka nummer 27. Bilarna börjar ju lite ta slut. Jag vet inte om ni tycker att jag är bara tjatig som håller på med det här år ut och år in, men jag tycker det är lite roligt. Och den här bilen har jag ändå gjort om lite grann. Sen, ja, den har varit lite olika versioner. Jag kör ju inte så mycket med mina bilar, jag bygger mest om dem. Men den här faktiskt har jag tänkt att köra en hel del, eller jag har kört en del med den här. Det är en Notorious, Arma 6S Notorious eller Outcast i botten. Faktiskt precis lackat den här karossen som jag har varit hyfsat nöjd med. Jag skulle kunna säga att det ska vara lite prickigt och så här inningar, men det var inte riktigt meningen. Den skulle vara neonblå och jag backade med svart. Jag lackade när det regnade och vart, det vart sådär. Men ändå tycker jag slutresultatet var rätt okej. Den ser ganska cool ut. Om man inte vet att den inte var meningen att vara så här. Men ja, jag är nöjd. Lite dekaler, lite lagom med dekaler också. Hobbywing, Savox som jag kör. Mina egna här. Ja, helt okej. Jag kör den med min Flysky Nobel 5. Nobel, nej 4B heter den va? Nobel 4B, precis. NB 4. Jag har inte kört så mycket med den här. Jag har haft den ett par år men jag gillar den ganska bra faktiskt. Det är inte riktigt som min Sanva M17 givetvis. Men jag kör den här på mina mer, lite mer bash-orienterade bilar som jag inte kommer köra på bana. Jag kör den mest, har gjort tidigare på 4S, Orions Ranger-serie. Men även 6S tänkte jag, skulle kanske prova lite mera. Det här är Team Corelli. Båda de här finns på Netto RC och jag tror även på Ready to Run. Bra prisvärda batterier. Det här är ett hopkok av lite olika. Det är inte så mycket Arma original faktiskt. Det är ett vad heter M2C Racing. Hoppsan. M2C Racing chassi. M2C Racing torn. Gamla klassiska GKA för er som minns. Torn där eller stag och servohållare. Det här tror jag är Armas EXP. Som jag tagit bort färgen. Det är. Och de här servofästena här. Eller vad servofästen. Stöten på fästena här är ju någonting annat. Jag vet inte riktigt vad det är faktiskt. Om man ska vara helt ärlig. CRCU. Delar är det också. Där och där och där. HR. De där. Ja, det är lite blandat. Dämparna är gamla. Hobby King-dämpare som jag tror satt original på deras, nu kommer jag inte ihåg vad den hette, Basher någonting. Så de här är lite kortare om jag inte missminner mig, en original Outcast Notorious, men funkar bra ändå. Det sitter ett hobbywing-system, ett sensorbaserat som jag tidigare hade i min tävlingsbuggy. Sensorbaserad motor 4274 2200 kV om jag inte missminner mig. Jag har nog inte faktiskt kört den här sen jag bytte systemet, men sensor är ju alltid trevligt. Det är ju inte lika vattentåligt dock, men de här gamla i alla fall. Men jag har bytt till den gamla sortens låda för att jag har många sådana här batterier. Tar man då det Armas senaste nuvarande så spänner man en rem över där. Då tycker jag att man riskerar att trycka ihop dem där. Så därför vill jag hellre ha den gamla tävlingsstuket att man drar två så. Lilla mottagarlådan också. Savox servo. Kanske lite klent. Det är ett 1256 TG. Men jag kör ju lite mindre än original Outcast Notorious-däcken så att jag. Ja, det ska nog funka ändå tror jag. Skickar ju ut också 7,4 volt där så att det blir hyfsat. Ja, men lite rostfria skruvar här och där. Den där PO
S vet jag inte riktigt vad det är för något. Och sen satt jag även under där som ni ser M2 C-Racing, de här då. Ja, trevlig. Jag har mina söner har varsin, och ni har sett Emils tror jag det var. Så att, ja men trevliga bilar, roliga, busiga bilar. Det var allt för idag. Jo, jag har Louise-däck på den också, kanske jag ska säga. MT Uphill. De MFT som inte ballonar så mycket. Det är väl kanske lite tveksamt om de här funkar på 6S, men vi får se. Man får vara lite försiktig. Ha det gött! Hej!